Hej och välkomna till lektion nummer 3 i den här kursen om operativsystem. Det vi ska göra idag är att vi ska prata om lite bakgrundskunskaper som vi behöver för att förstå operativsystem. Har man gått en kurs i datorteknik, hur datorer är uppbyggda, så har man förmodligen lärt sig det mesta av det här redan. Men vi ska titta lite på saker som vi kan ha bra att ha aktuella när vi börjar läsa om operativsystem. Och vi ska börja med att titta på en liten översiktlig bild över hur en dator är uppbyggd. Om ni tittar här så ser ni att vi har ett antal CPU, alltså processorer, högst upp. Vi har minne till höger. Sen har vi en buss som gör att de där kan prata med varandra. Och buss kommer av det latinska ordet omnibus. Omni betyder alla och omnibus betyder, om jag inte minns fel, för alla. Det är alltså någonting som alla kan använda. Det är samma ord som i bussar, sådana som man åker med. De hette också omnibussar förr i tiden för att alla fick åka med. Och samma sak är det med de här bussarna i datorer. Alla kan prata med alla. En CPU kan skicka data till en annan CPU, den kan skicka data till minnet och man kan skicka data från minnet och till CPU:erna. Det vill säga, vi behöver ha något sätt förstås att man inte krockar i sin kommunikation så att det är en i taget som pratar. Men alla kan prata med alla. Sen lite längre ner så ser vi att vi har lite enheter, eller device kan vi kalla dem, som är kopplade till bussen också. Det är inte bara minnet och CPU:erna. Vi har grafikkort som sen skickar saker till skärmen. Vi har en diskcontroller som är kopplad till en disk och sparar data på disken eller läser data från disken. Och vi har en USB-controller också som gör att vi kan ansluta tangentbord och sådana saker och kanske en extern disk till datorn. USB står ju för Universal Serial Bus, så det är också en buss, även om jag inte har ritat den som en buss där. När vi har den här bilden uppe så ska vi också nämna DMA, eller Direct Minnesaccess, eller Direct Memory Access. När man ska flytta data från disken till minnet till exempel, eller från grafik eller från minne till grafikkortet eller vad det nu är för någonting, så det är ju CPU:n brukar man lära sig som styr datorn, som är hjärnan som sköter allting. Och om man då säger läser in en fil från disken, ja, så då är det en massa data som ska flyttas från disken till minnet. Om CPU:n var tvungen att sköta allt det där så skulle det bli väldigt ineffektivt. Dels för att disken är superlångsam jämfört med resten av systemet, med minnet och bussen och CPU:n. Och även om det är en SSD så är den också superlångsam jämfört med de andra delarna här. Så att man måste vänta väldigt länge på att datat faktiskt kommer fram. Och sen när datat väl har kommit fram, ja, då kanske det går ganska fort att föra över det till minnet, för att då strömmar det på rätt bra när man har fått vänta ett tag. Men då måste ju ändå, om det är CPU som sköter det, läsa data från disken och sen skriva det till minnet, och det blir superlångsamt det också. Då har man DMA istället. CPU:n kanske i början sätter upp alltihopa, men den säger åt diskkontrollen att när du har fått ditt data så skicka det över bussen direkt till minnet. Och sen behöver CPU:n inte vara inblandad längre. Och samma sak om man ska skicka data till nätverkskort eller vad det är för någonting. Det vill säga minnet är åtkomligt direkt av disken, eller egentligen diskkontrollen då, eller av nätverkskortet eller vad det är för någonting. CPU:n behöver inte blanda i sig. Vi ska titta på egentligen samma bild igen över hur datorn är uppbyggd, men jag har ritat om den lite grann med några mer detaljer. Så om vi tittar på den här bilden. Nu ser ni att jag har ritat två stycken CPU:er här.
Och jag har lagt till cache-minne. Och jag har lagt till ett nätverkskort som vi inte hade förut. Men bussen är densamma och minnet är densamma. Och disken här med sin diskcontroller är samma. Om vi tittar i processorerna här, till exempel CPU 1, så har jag ritat 3 stycken register. För registren, det är det snabbaste typen av lagring eller minne som vi har i datorn. Accesstiden, att komma åt dem, är en enda klockcykel, det vill säga mindre än en nanosekund. Om vi körde processorn i 1 GHz så skulle ju en nanosekund vara tiden för en klockcykel. Kör man i 4 GHz, ja, då är det 1/4 nanosekund. Och registren har man alltså åtkomst till direkt. En enda klockcykel. Sen har vi ju inte, när vi lagrar saker i minne, så lägger vi det inte direkt i minnet, utan vi har cache i flera nivåer. Cache är ju ett ord som, om man ska översätta det till någonting på svenska, så är det härbre som är det närmaste kanske. Ett litet förråd som man mellanlagrar saker i, eller kanske gömmer undan saker i. Och ni ser att vi har cache i flera nivåer här. Och det kan också vara så att en del av cachen är gemensam för flera CPU-kärnor och så vidare. Men jag har ritat 2 cache-nivåer på varje CPU här. Och ska man hämta data från minnet, så istället för att varje gång behöva gå ut på bussen här och hämta saker hela vägen bort ifrån minnet. Ja, minnet är snabbt om man jämför med disken, men jämfört med den här 1/4 nanosekunden för att komma åt ett register, så är det superlångsamt. Så då har man cache. Man tittar i cachen här, den första nivån som är närmast processorn. Finns datat där? Ja, i så fall hämtar vi det. Finns det inte där, så går vi till nästa nivå. Och tanken med att ha cache i 2 nivåer, det är ju att den här första cache-nivån är väldigt snabb, men det minnet är dyrt. Nästa cache-nivå, ja, den är lite långsammare, men det minnet är lite billigare, så att man kan ha en större cache. Och på grund av lokalitet när man jobbar med data, så har vi stor chans att datat faktiskt finns i cachen eller i nivå 2-cachen. Och finns det inte varken nivå 1-cache eller nivå 2-cache, ja, då måste vi ut på bussen och hämta det från primärminnet. Och tittar man på storlekar här, så ja, vi har inte så många register i processorn, så att det kanske är mindre än 1 kilobyte med data som man får plats med i processorns register. Men väldigt snabbt. I cachen så har vi upp till sådär en 16 megabyte eller något sånt i de olika nivåerna här. Primärminne, ja, det vet ni att det är, en vanlig dator har kanske 16-32 gigabyte med primärminne. Så att det är ju 1000 gånger större, allra minst, än vad vi har i cachen. Och sen har vi ju sekundärminnet, som är antingen gamla snurrande hårddiskar eller SSD-er. Och de är ju, som vi vet, väldigt mycket långsammare än minnet. Det är en faktor 100 000 eller någonting sånt långsammare. Att hämta data från primärminnet, ja, det kanske är 100 nanosekunder eller något sånt om man har snabbt minne. Att hämta data från disken, då är det frågan om 5-10 millisekunder för att den ska snurra fram till rätt ställe och läsarmen ska flytta sig till rätt ställe också. SSD är snabbare, kanske 100 gånger snabbare än de vanliga diskarna, men det blir ju ändå väldigt mycket långsammare än primärminne. Så ska vi jobba med data, så i första hand vill vi förstås ha dem i register, men där är det väldigt lite plats. Så vi har cache i flera nivåer av minne, och i värsta fall får vi skicka ut saker på disken. Men i allra värsta nödfall så kanske vi inte ens har datat lokalt på disken, utan det finns på en annan dator. Ja, det är inte säkert att det blir långsammare för att man går via nätverket till en annan dator. Ibland kan det faktiskt vara snabbare än att vänta på en mekanisk disk. Det här
gör ju också att samma data ibland kan finnas på en massa olika platser. Om vi tittar på den här bilden. Jag har ritat dit talet 17 här. Som antar vi då är samma värde som vi jobbar med. Det kan till exempel vara antalet båtar i vår databas eller vad det är för någonting. Och tittar vi här nu så, ja, det finns ute på disken. I värsta fall så kan det då vara på en annan dator också. Ni ser att 17 här, man får gå via nätverket för att hämta värdet 17. Men vi har läst in det i primärminnet, så det står 17 i minnet. Sen så har vi ju jobbat med det här värdet så att det finns i cachen för bägge processorerna, CPU 1 och CPU 2. Men CPU 1 här nu har det gamla värdet 17. Men CPU 2 har ökat värdet med 1. Och då blir det ju ett problem här att vad gör CPU 1 nu? Den tror att det är 17 båtar i databasen, så nu håller den på att jobba med 17. Ja, det här gör ju att vi måste synkronisera en massa här. Vi måste kanske ha lås som stoppar och väntar. Och har man läst en kurs om databaser har man lärt sig en massa om hur man kan synkronisera data på det viset. Men även om man bara hämtar ett värde ur primärminnet och jobbar med det. Ja, om flera processorer jobbar med samma värde i minnet, då måste man hålla reda på att registren och även cacharna här, att de håller sig synkroniserade. Och det där kan ställa till väldiga problem när man har parallellitet, att man har två processorer på, eller två kärnor som jobbar med samma data. Det kan vara superjobbigt och långsamt. En annan sak som vi ska ta upp nu i samband med hårdvaran som operativsystemet då jobbar ovanpå, eller vad vi ska säga, det är det här med avbrott eller interrupt. Det skulle vara väldigt opraktiskt om operativsystemet behövde hela tiden köra på processorn och kolla saker, det man kallar polling. Till exempel, har disken lyckats läsa in de här, eller hämta och leverera de här data vi vill ha till primärminnet? Ja, processorn skulle ju kunna kolla det. Nej, inte klart än. Då kollar vi igen. Nej, inte klart än. Kollar vi igen. Inte klart än. Och så håller man på så tills man har hittat det här, tills värdet har kommit in. Och då kan man jobba vidare. Då skulle ju processorn inte ha tid att göra någonting annat. Så istället så jobbar man med interrupt. Och ett interrupt är en hårdvarugrej. Ni vet att i processorn finns en programräknare. Så har man då en sladd, kan vi säga, till processorn. Och när den sladden går hög, eller hur nu elektroniken ser ut, att istället för att det inte var någon spänning på den så blir det spänning. Ja, då ändrar processorn programräknaren så att den hoppar till en interruptrutin och börjar köra den istället. Och processorn kan stå helt still tills det kommer ett interrupt. Och då börjar den köra. Så att med interrupt så slipper man ligga och kolla saker, eller polla som man säger på engelska. Det är så man gör operativsystem nu för tiden. Den ligger inte och kollar hela tiden, utan den får interrupt när någonting har hänt. Det kan vara som sagt då att data har hunnit läsas in från disken. Det kan vara att det har kommit ett paket på nätverket som måste hanteras. Det kan vara att en timer har nu kört så länge som vi bestämde i förväg att den skulle köra. Det kan även vara att någonting har gått fel någonstans, så att vi får alla möjliga saker som hårdvaran signalerar att nu har det här hänt. Och vi kommer att se då när vi jobbar med operativsystem att det är interrupt-drivet. Och en sista hårdvarugrej som vi ska prata om för att förstå det här med operativsystem bättre, det är olika exekveringsmoder i processorn. Man brukar tala om kernel mode, eller privilegierad mode, och user mode, eller den vanliga moden. Och en mod, eller mode på engelska, det betyder ungefär sätt, olika sätt att köra programmen, att köra instruktionerna i programmen. Och vad är det då? Jo, säg att operativsystemet ska hålla reda på
de olika programmen, hindra dem från att ställa till någonting dumt. Det kanske är så att vi har en särskild processorinstruktion som man kan köra för att styra hur mycket minne varje program får använda. Och då är det förstås operativsystemet som ska köra den instruktionen lite då för att hålla koll på minnesanvändningen. Men vad är det som hindrar ett vanligt program, vilket som helst, att köra samma instruktion? Då skulle man ju gå runt den där begränsningen. Jo, det är just olika exekveringsmoder. Operativsystemets kärna, den här delen som verkligen håller reda på alla programmen, den kör i den privilegierade moden. Kernel mode heter det då. Det kan man ju gissa på namnet att det är till just för kärnan. Och där kan man köra de här instruktionerna för att till exempel styra minnesanvändning. Vanliga program kan inte göra det. Om det försöker köra den instruktionen, ja, då får man en sån här avbrott och så hoppar man till någon sorts avbrottshanteringsrutin så operativsystemet kan bestämma vad det ska göra. Hur byter man då mellan moderna? För att om ett vanligt program kunde byta bara till kernel mode, ja, då vore det också, då skulle det inte heller funka. Då skulle det kunna ta sig runt alla begränsningar. Jo, man har någon instruktion som byter från user mode till kernel mode. Men den kan man inte köra hur som helst, utan det som händer är det blir ett avbrott. Och så hoppar man till kod i operativsystemkärnan. Så att det inte är programmet själv som får hantera det här, utan det är kärnan då som får kolla, ja, ska jag nu byta till kernel mode eller inte? Typiskt är det här det man kallar systemanrop. Vill man göra någonting i systemet så gör man ett systemanrop och då byter vi till kernel mode och byter även till operativsystemkärnan så att det är den som får göra jobbet. Okej. Okay.